på gården. Det här är Sixten, det här är Siris. Det här är Sötnos, här är Sotis. Det här är Red och det här är Fläcken. Det här är Pip Sanslös och Cecilia och hunden Robert. Hej, jag är jägaren Per och jag är en jägare. Det var en gång 2 jägare och en bonde som gick på promenad. Helt plötsligt såg de rävspår i skogen. De skyndade sig hem och där såg de att räven satt bland alla djur. Och det såg ut som att de höll på att kommunicera, vilket var det de gjorde. Men helt plötsligt, pang, räven gick så här och då gick också djuren till attack. Men helt plötsligt så skrek hundvalpen och kattungen så fort de kunde. Stopp! Varför bråkar ni? För att det är ingen som vill leka med mig. Och jag vill ha vänner. Fast ingen vill vara vän med mig. Om det bara kunde bli snällare så kan vi bli vänner. Jag har inga vänner heller. Om du tar bort pistolen kan vi bli vänner. Alla tillsammans. Ja! Rid på min rygg. Min! Din gubbe. Varenda bonde vara glad. Hejsan, hoppsan, fallerallera. När djuren kommer ska varenda jägare vara glad. Det är som hoppar fallerallera.